figyelj. Ja. Så minns jag se mig Jesper sig också. Håll lite på telefon så där tänker du kan tappa den. Hon ska köra till denna handelsplats. Som en sån 875. Vad gör du? Hur tjejer mig nu meningen? Tack för dig. Nej, jag ska säga vad gör man? Vad tjejer mig? Vad då? 5-6 sekunder redan Jesper. Jag kommer att åka dig och stå på inka bakom dig, Tommy. Vad snuskigt. Ja, det har varit full. Eller känns det mig som en fullgubbe. En fullgubbe som exploderar. Det låter som en... vänta lite. Det låter som en kråka. Kråkskrälle. Här är kråkskrälle. Kråkemusik. Långt där borta på parkeringarna så står 51... 51-vagnen 52-59 och 46-17. Ja. Och om Jesper, det kommer en annan buss där borta som jag såg långt därifrån. 5 sekunder. Jag filar ner 6 sekunder. Där. Ja, 5 minuter. 6 sekunder. Ja, sluta med det där. Nej, jag tänkte sluta med det. Det slutar sig en sekund. Nej. Då kommer bussen till Tungelsta är det som kommer. Nynäshamn. Det är bara 2 minuter tills Nynäshamn-tåget kommer. Är inte det, Tony? 22. Va? 22. Nej, det är 2 minuter tills tåget kommer mot Nynäshamn. Kommer inte att ta det istället. Hej. Nej. Jag tänker göra det. Men skojar du den? Nej. Men du ska komma hem till mig, då tänker du då? Till att vara vid Gröndalsviken. Ja, men du vet att du åka och få sällskap väl? Ja, visst. Oj, 4 minuter. Ska du sen få åka? Mm. Jag vågar bara 46-17 stå igång motorn är borta, säger jag. Ja. 46-17 stå igång motorn, säger jag. Mm. Då kommer vår buss snart, då. Men jag kom på henne, jag kom på bussen och säga du Johanna, du, jag kom och säga, hon bara, hej, jag bara, hej, du är fin, du kom in i samtåg. Nej. Jo. Nej, jag hatar tåg. Hatar tåg? Här, det är låst fickar. Det är jättebra att stå nu, för då kan inga fickor ta sig in här. Kan de inte hoppa ner i din ficka? Lät som en V8 nästan. Åker den? Åker på bussen? Svart. Som du vet. Egen. Bra, Tommy. Nu är det på. Vi tar tåget. Nej, skitsamma då. Du åker hem då. Bussen börjar åka fram ändå, ser jag. Det. Jag ska filma bussen ändå, fast sen... Ja. Jag kommer filma lite av bussen ändå. Det kommer bara säga så här, Tony. Det kommer bara säga så här, hej då, Tony. Bara, Så bara åker till Jesper. Jesper, nu filmar vi bussen igen. Nu filmar jag vår buss igen. Jag kan inte låta bli, alltså det... Men vi är spännande på... Gå dig upp hit, hoppa. Nu är det... Slut på filmningen. Ja, tack och hej. Puss, Karl, hej.